Kontroll av tv-avgifter sker vecka 47 och 48 på dessa orter. Höganäs, Falköping, Tranås, Skara, Stockholm, postnummerområde 113, Västerås och Boden. Unga hustrun. Här i kanal 1 nu när klockan blir 20.00, magasinet med samma namn. Programledare idag, Barbro Hård. Ensamgård i Harads. Amatörfotografen Svante Gren vann första pris i en skandinavisk fototävling. Juryns motivering var en bild som berättar en historia. Ja, det här blir ett 20.00 utan Katarina Sjöberg. Vår programledare har blivit sjuk och jag har fått hoppa in i hennes ställe.